Det är onsdag, då har vi vår kollega Hasse Aro på plats. Och igår så var du i Örebro för att lyssna på första dagen när styckmordet i Askersund togs upp i Örebro tingsrätt. Vad är det som gör det här fallet unikt? Så det här fallet är ju nästan helt unikt i svensk rättshistoria. En gång tidigare har en kvinna blivit fälld för styckmord i svensk rättshistoria. En gång. Och nu har vi en kvinna till. Då var det, förra gången var det en kvinna som dömdes för att ha mördat sin man. Här har vi då en kärlekshistoria, ett triangeldrama och en ung kvinna. Hon var bara 24 år när hon genomförde det här och hunnit fylla 25 nu till rättegången. 25 år gammal. Det har aldrig tidigare hänt. Vad var det som hände? Om vi ska ta det lite schematiskt så hon, den här 25-åriga kvinnan och det 22-åriga offret var kära i samma kille. Ett ungt kärlekstriangeldrama. Den här killen slets mellan de här två kvinnorna. Till slut valde han då 22-åringen. Vilket då 25-åringen inte orkade med. Utan hon åker helt enkelt iväg. Mördar sin rival i lägenheten, i killens lägenhet. Och sen så gör hon det är ofattbara. Hon orkar och genomföra en styckning av kroppen och sen gömmer hon delarna. Sen försöker hon också sprida villospår på olika sätt, men det håller inte många timmar. Alltså på kvällen så erkänner hon att hon gjort det här. Vad säger hon själv? Hörde du henne igår? Nej, hon hördes inte igår, utan hon ska höras idag för första gången. Utan igår var det ju åklagaren och sen så var det försvarsadvokaten. Och hon medger ju det här, att hon har gjort det här. Ja. Men det var inte meningen, menar hon. Så här sa hennes försvarsadvokat Johan Eriksson igår. Hon förnekar mord på grund av att det var inte hennes avsikt att döda. Man skulle kunna beskriva det som en olycka. Men hon medger att hon har gjort det här? Medger att hon har gjort allt det som åklagaren läggs henne till last. Och det är också hon som har berättat om det. Om det inte är mord, vad är det då? Ja, då skulle det möjligen kunna vara grov misshandel och vållande till annans död. Men det täcks inte av åklagarens påstående här. Om vi pratar bevisläge, hur tänker du då? Ja, alltså, för att det ska bli mord, hon åtalar för mord, så måste hon ju ha planlagt det här. Och syftet måste ha varit att hennes rival skulle dö. Och jag tycker nog att åklagaren har en ganska tung beviskedja här som visar att hon verkligen har planlagt det. Hon hade med sig då sprutor med sömnmedel och alkohol i. Hon har suttit hemma och googlat på hur man dödar någon, hur man får undan en kropp och sådana saker. Så att det är en ganska tung bevisning. Och jag tror att Johan Eriksson här försöker få det till att hon är inte åtalad för något annat än mord. Han försöker då få det till något annat som hon inte åtalat för, men jag tror inte att det kommer lyckas. Men det är helt obegripligt. Det är helt obegripligt. Hur verkade hon under rättegången? Jag har varit under 25 år på jättemånga rättegångar. Jag kan inte räkna dem alla. Jag har aldrig sett en åtalad se så rädd ut som hon gjorde när hon kom in igår. Hon stapplade mer eller mindre in. Hon höll krampaktigt med båda sina händer i häktesvaktens hand som fick leda henne fram där. Hon såg fullkomligt skräckslagen. Hur resonerar man vad gäller hennes sätt att göra det här och psykiska status? Ja, alltså hon har ju genomgått en rättspsykiatrisk undersökning och den har ju kommit fram till att det finns, hon är inte psykiskt sjuk, men det alla frågar sig, hur orkar man, hur kan man göra en sån här sak, hur går det till? Och jag ställde frågan till Johan Eriksson också, så här svarade han. Det är ju ett agerande i panik och det är ju ett agerande från en person som inte mår särskilt bra, så är det. Många som jag pratar med säger att det här är ett väldigt svårt fall för dig, att bevisningen är ganska tung. Ja, jag är ju inte åtalad utan jag driver hennes linje och jag har ju tillbringat väsentligt mer tid med henne än de flesta som uttalar sig och jag förstår vad hon menar. Och det tror jag alla kommer att göra när man lyssnar på henne. Ja. Hon kommer ju höras idag. Hon kommer och förmodligen då säga att hon handlade i panik. Det var inte meningen att hon ville skada sin rival. Men det var inte meningen att det skulle gå så här. Jag är svårt att tänka mig att det håller. Men det är en sak vi ska komma ihåg här, tycker jag. Därför att eftersom det här fallet är så unikt. Eftersom hon som om hon nu är skyldig som mörderska är fullständigt unik i svensk rättshistoria. Så faller fokus väldigt mycket på henne i debatten. Med i rättssalen igår satt ju offrets släktingar, föräldrar, syskon. De har ju förlorat en nära anhörig på ett sätt som är fullständigt obegripligt. Och jag tror inte vi ska glömma det i vår, låt oss kalla det nästan fascination över att en sån här sak kan hända. Så finns det fortfarande ett offer, det finns anhöriga kvar. Låt oss inte glömma dem. Nej, fy.
Verkligen inte. När faller dom? Jag vet inte. Rättegången pågår nu i 5-6 dagar här nu in till nästa vecka. Sen dröjer det ett par veckor till innan vi får dom. Du, förra veckan så sköts en man till döds i Sollentuna. Så vi går från det ena hemska till ytterligare någonting hemskt. Och om jag har förstått det hela rätt så tycks det hänga ihop med tidigare mord som du har pratat ganska mycket om här. Just det. Vi har ju pratat om det så kallade albanomordet några gånger. Det var nästan det första vi pratade om efter sommaruppehållet hade det inträffat. Det var ju alltså på norra Djurgården i Albano här 29 mars. En 51-årig fastighetsdirektör hittades död, skjuten i sin bil en morgon. Han är tidigare ostraffad, tidigare känd av polisen. Det här var ett väldigt mysterium. Det var ett väldigt märkligt område som han hittades i. Det tyder på att han hade stämt träff med någon i det här området och att det inträffade. Han i så fall skulle veta vem mördaren var. Då visade det sig att en av dem som var misstänkt var en 28-åring som senare hittades död, sköts ihjäl i ett garage i Axelsberg den 13 september. Han var misstänkt för det här mordet på fastighetsägaren. Han bodde dessutom i en av de fastigheter som fastighetsägaren ägde. Så det finns ett samband mellan de här två. I Axelsberg var det också en ung kvinna som förmodligen bara råkade vara där tillsammans med den här mannen som också dödades. Så det blev ju ett dubbelmord. Mm. Och som om det inte räckte med det, förra veckan sköts en man ihjäl i Sollentuna. På liknande sätt, alltså med pistol eller revolver på öppen gata ganska tidigt på kvällen. Och han var kompis med det här offret. Så att det finns ett samband mellan de här, på något sätt där de känner varandra på något sätt allihopa. Har du träffat polisen? Jag har träffat polisen och då undrar man ju då, liksom, finns det något mer än bara att de råkar känna varandra? Och så här sa kommissarien som jag träffade igår. Ja, de kände ju varandra, ja. Finns det då någon koppling mellan dåden, undrar man? Ja, det är ju också vad utredningen får visa. Men för en erfaren utredare så kan det ju inte vara ett faktum som man kan gå runt att de faktiskt kände varandra. Nej, det är ju klart att vi gör en kartläggning av alla personer som är inblandade. Mm. Man brukar säga att slumpen finns inte. Nej, men å andra sidan, man blir inte dömd på grund av slumpen så att vi måste hitta bevisning för allting. Ett samband? Mm. Alltså slumpen finns inte, det är en sån gammal utredad term. Och jag kan omöjligt tänka mig att det är en slump att de här tre offren känner varandra och att gärningarna sen inte hänger ihop. Utan det är ju alldeles självklart att polisen måste utgå från att det finns någonting som binder ihop de här tre gärningarna. Det finns någonting som har hänt som gjort att det är just de här tre som drabbas. Och det Vad skulle det kunna vara? Det har ju spekulerats i pressen om att det har varit någon affär som fastighetsägaren har varit inblandad i som har gått snett. Och sen så har den här personen hämnats på något sätt och så är det väl någon som hämnas på honom och så blir det en kedja. Och det är klart att man måste ju komma fram till själva grundbulten. Vad är det som utlöste allt det här för att kunna lösa det? Hur går det för polisen där, tror du, i själva utredningen? De är ju väldigt förtegna. Och det här är ju svårt. Om det här nu är en kriminell uppgörelse, och det är väldigt mycket som pekar på det, så är det väldigt svårutredd. För det är inte så att man ringer folk och så berättar de gärna vad de vet och vad de känner till, utan alla håller tyst. Och det krävs också att polisen, om det nu så småningom går till åtal, har ganska kraftiga bevis med sig, därför att ingen kommer säga någonting i domstolen. Men det är ju obehagligt. Är det farligt för vanliga människor, vi som står utanför kriminaliteten? Jag ställde just den frågan till Mikael Westling. Vi ska höra vad han sa. Det är ju ett jätteproblem vi har nu när det blir skjutningar på allmänna platser. Att man vet ju inte alltid var alla kulor tar vägen. Så att på det sättet så är det ju ingen tillfredsställande situation som det är nu. Man får en känsla av att det andra offret i det andra dådet, nämligen den unga kvinnan, råkade befinna sig på fel plats vid fel tillfälle. Är det er uppfattning också? Ja, fast hon var inte utomstående så att de hamnade i skottelden, utan hon var ju tillsammans med en av personerna på platsen. Men vi tror inte att hon har någon samband med själva händelsen i övrigt. Ja, så redan en helt oskyldig, om man får använda det uttrycket, sammanhanget har ju offrat. Så det är klart, om det pågår gangsteruppgörelser på våra gator, så förr eller senare kommer någon helt oskyldig förbipasserande att träffas. Tack så mycket, Hasse Aro, för den här onsdagens kriminaljournalistiska inblick.